Oh, nee. Sådär då Daniel. Hallå. Vad är det du ska hitta på? Ja, bara fallskärm tänkte jag. Helt sjukt ju. Ja, det blir fantastiskt gött. Vem har lurat på dig det här? Ja, det är Veronica i 30-årspresent. Får vi se om vi tackar den efteråt då? Ja, vi får lära det. Jag tror det. Jag har längtat efter detta länge. Så gött. Det kommer bli bra tror jag. Är du redo? Ja, jag är redo. Taggad som fan. Då åker vi. Jajamän. Only 6 o'clock in the morning and my heartbeat is out of control. 10 minutes until boarding feels like I'm about to explode. Time for the ride up, tension started to swirl. I can't believe I'm gonna free fall from the top of the world. Senses peaked with a crazy anticipation. Feeling like this, tell me how the hell can I be patient? Jumpsuit rig, Google helmet all in place. Double checking just in case. I'm elated baby. Freedom, one green light away, and I just can't wait. Every time you wanna feel freedom in your life, just go skydiving, baby, go skydiving, yeah. Every time you wanna feel freedom in your life, just go skydiving, baby, go skydiving, yeah. Where does it go? Spread my wings, time to fly. One step out, all it takes for me to touch the sky, so amazing, so liberating. 12,000 feet, AGL, so breathtaking. Belly down, box me now. 4 minutes of pleasure without any spark of distraction around. State of mind, euphoria, wish could last forever. From this day on, nothing can stop us from getting back together. Every time you wanna feel freedom in your life, just go skydiving, baby, go skydiving, yeah. Every time you wanna feel freedom in your life, just go skydiving, baby, go skydiving, yeah. I love the sky, baby, I love the sky, baby. Fan vad gött! Hur var det? Ja. Oh. Underbart! Kan du beskriva det? Det var en jävligt kaotisk start med fritt fall och underbar känsla. Och sen bara lugnet när man vecklar ut fallskärmen och glider neråt. Det är något speciellt eller hur? Ja, det är helt underbart. Grattis till första fallskärmshoppet! Tack så mycket.